göra? Du ska äta nu. Jaså, vad ska jag äta? Du ska äta pannkakor. Var är pannkakan? Här då. Är det pannkakan? Mm. Ja. Var ska jag sitta då? Du ska sitta där. Ska jag sitta där? Mm. Okej. Mm. Vem har gjort pannkakan? Det är Anne. Jaså? Mm. Är den god? Ja. Kan jag få lite i handen kanske? Tack. Gott. Så ja, tack. Någon mera? Nej, det räcker nu. Tack. Äta Anne. Gör det.